Hej på er! Fredrik här med en ny video. Jag sitter här i vår husbil och tänkte den här videon skulle handla om frikampning. Trygghet när vi frikampar. Jag har gjort research och varit ute på Facebookgrupper, checkat av lite och det finns mycket oro när det gäller att inte vara trygga när vi frikampar. Vi kanske åker iväg med husbilen, är själva i husbilen, det är mörkt och vi kan känna oss utlämnade och ensamma många gånger. Och den här videon ska jag ta upp de lösningar jag har och tips angående vad man kan göra för att få en tryggare tillvaro när vi frikampar. Men som sagt, där är mina lösningar. Jag kan tänka mig att det finns miljoner olika lösningar. Så att, ja, vi kör igång. Häng på! Ja, då så. Då sätter vi igång. Första tipset som jag skulle rekommendera, det är egentligen ha med sig en hund. En hund som har alla sinnen vakna på ett helt annat sätt än vad vi har. De känner dels också av när vi är oroliga och går in i det modet då. Och ja, som sagt, hund tror jag är det bästa alternativet att ha med sig när vi frikampar. Men har vi inte tillgång till hund så finns det andra lösningar. Men jag vill nämna det i alla fall, att jag tror att bästa är att ha en hund med sig. Då är du inte ensam, men det finns världens bästa larm i hunden som säger till när det är någonting som inte stämmer. Det jag nämnde i en annan frikamparvideo var ju det att i alla telefoner så finns det ju en app med en kompass där som longitud och latitud finns. Efter den videon så fick jag många tips angående att det finns en 112-app, SOS-app. Och jag har installerat den nu på min telefon. Den ser ut så här. Och den finns då på App Store att ladda ner. Man registrerar sitt telefonnummer och när vi har nöd så trycker man bara direkt på knappen så ringer den upp då SOS. Och med den här appen så ser de också all data, longitud, latitud, de ser direkt vart du är någonstans. Jag rekommenderar att ni installerar den här appen så den är redan klar. För när skadan och olyckan är där, då är vi skärrade, då tänker vi inte kanske rätt. Och ja, installera den här appen, det kan jag rekommendera varmt. Ja, jag ringde till Securitas, Stockholm Central Securitas och frågade ifall de hade någon lösning till oss husbilsägare ifall vi efterfrågar hjälp och assistans från deras sida då. Ifall vi är nöd och vi behöver hjälp någonstans när vi är ute i naturen. De hade inte de resurserna. Men efter det samtalet så ringde jag Verisure. Som jag tycker har, som jag var ute på nätet och titta. Ni kan titta på den här filmen först så får ni lite koll på vad Verisure har att erbjuda. Arlo Pro 3 är det perfekta komplementet till ditt Verisure larmsystem. Arlo Pro 3 är väderbeständig, står emot regn, snö och damm. Dess högupplösta färgkamera kan fånga vad som händer utanför ditt hem. Kameran är även utrustad med en kraftfull spotlight. Dessa funktioner aktiveras när kameran upptäcker rörelse i någon form, dag som natt. Genom att ladda ner Arlo-appen har du möjlighet att se vad som händer utanför ditt hem när som helst, var du än befinner dig. Det enda du behöver göra är att tala om var du vill att kameran ska rikta sin uppmärksamhet. Du kan även få meddelanden om det är rörelse utanför ditt hem. Du kan också i efterhand se vad som pågått då inspelningarna sparas i molnet och behålls enligt din serviceplan. Arlo Pro 3 kan också berätta för dig om det är en person, ett djur eller ett fordon som rör sig utanför ditt hem. Dessa trådlösa och laddningsbara kameror kan installeras nästan var som helst. Våra säkerhetsexperter installerar och sätter upp kamerorna i dialog med dig. Du kan också använda dig av solcellspaneler för att ladda din kamera. Om ditt larm går för att någon försöker bryta sig in i ditt hem kommer vår larmoperatör se genom din kamera för att bilda sig en uppfattning om vad som händer. Vi kan även förmedla informationen till polis eller väktare för bättre assistans.
Arlo Pro 3 är en ledande högupplöst bevakningskamera för ditt hem. Tillsammans med Verisure, ett nytt sätt att se på säkerhet. Så det är vad Verisure kan erbjuda. Ni kan läsa lite mer på deras hemsida angående det här. Jag pratar själva mer om och jag kan tänka mig att det är en bra metod om det passar er. Ja, nästa steg är ju egentligen att sätta något lokalt på husbilen, en övervakningskamera då. Och jag har gjort lite koll på det och kommit fram till, om jag skulle ha gjort det här skulle jag ha satt upp den här kameran som ni ser på bilden. Den här kameran som ni ser på bilden går ju då att koppla till ert lokala nätverk till bilen och sedan streama då till telefonen. Och det går också att lagra era videofilmer som ni då senare kan använda som bevis. Det som har skett då, en händelse. En annan sak som finns också, det är ju att sätta upp dekaler, som ni ser på den här bilden till exempel. Det tror jag sätter en tanke i förövaren i alla fall. Att okej, närmar jag mig husbilen så kanske jag kommer fastna på film. Så att de kanske inte väljer det i första läget. Så att det skulle jag tro att skulle vara en bra lösning att då sätta upp en dekal på varsin sida på bilen. De här sakerna som jag har nämnt nu angående videokameror, antingen från Verisure eller ha en egen installerad kamera som är kopplad till en app och du kan livestreama ifrån kamera till mobilen. Det här behövs ju ett lokalt nätverk i husbilen. Och jag har ju gjort en video förut angående att man kan ha en router i husbilen, om vi nu inte redan har det då. Så det kan ni titta på i den här filmen om ni nu vill installera ett lokalt nätverk och använda sig av wifi i bilen då. Det var lite tips angående kameror och så vidare, övervakning med husbilen, antingen för sin egen del med egen kamera eller ha kontakt med Verisure och få assistans ifrån deras larmcentral. Nästa del som jag tänker, jag blev tipsad av en prenumerant på våran kanal angående en amerikansk kanal. Och den heter Van City Van Life. Den killen som håller på den kanalen har en video där han har monterat längst upp på husbilen på takrelingen LED-lampor som uppifrån lyser ner. Och det är ju en väldigt bra, effektiv sätt att få trygghet runt omkring sig på det planet att är det mörkt ute så ser alla in. Men du ser inte mycket ut. När vi tänder upp lite så blir det också en bländningseffekt ifrån åskådare på det planet. Och det blir också det går inte att smyga utan det syns. Ju fort du närmar dig husbilen så syns du. Jag tycker det här är någonting som jag skulle göra direkt om jag kände en oro när jag frikampar. Som ni ser på våran husbil, på den här bilen, längst upp på taket så skulle jag sätta upp 3 stycken på långsidan då, LED-lampor av den här modellen. Den är på 18 watt och riktar den då neråt. Har man takreling på sin husbil till exempel så är ju det fördelaktigt, för där kan man ju montera de här LED-lamporna väldigt bra på dem. Annars får man ju hitta på ett fäste så att säga. Men jag skulle ha gjort så. Jag skulle sätta 3 av de här LED-lamporna på varsin långsida på husbilen. Och jag skulle tro att alltså, är vi ute i skogen så lyser det upp. Man är ju som en månlandare då. Jag ser andra fördelar i det här med. När vi kommer fram till en plats och det är mörkt till exempel. För det händer många gånger när vi är ute och frikampar. Att vi kommer fram till platsen och det är mörkt. Och då ska man hålla på i mörkret och backa och dona och fixa. Men jag skulle ju tänka in det som en lösning till vår
del när vi kommer till platsen att tända upp omgivningen runt omkring en så man ser när man håller på att manövrera bilen. Så det är en annan del av den fiffiga saken. Jag kommer lägga en videolänk i den här videobeskrivningen till Van City Van Life. Den videon där han monterar de här LED-lamporna som han har på sin bil. Så ni kan titta på den. Som sagt, jag skulle ju ha gjort 3 på varje sida, satt upp, monterat. Sen går ju det att utöka att man kan tända inifrån vid behov utan problem, sätta en strömbrytare inne på någon panel. Eller så går det ju också att ha en rörelsedetektor på varsin sida som tar 180 grader och får in och tänder lamporna så fort den får en rörelse, infrarött värme. Så det går att utveckla den här biten och så kan man ha båda delarna också, både rörelsedetektor och en aktiveringsknapp som man kan stänga av och på när man vill. Så att det är en del som jag tror på, att kunna få lyse när det är mörkt. Och vi har ett större, vad ska man säga, jag tror att känslan blir bättre när vi har lyse runt omkring oss. Jag kommer lägga den länken där Van City Van Life har gjort den här installationen på sin husbil. Så kan ni titta lite och få lite intryck hur det skulle kunna se ut i verkligheten. Det är nog det bästa tipset jag tycker är just det med trygghet, att kunna få lyse runt omkring sig. När vi ändå är inne på säkerhet också så kan jag också nämna det som vi kan ha som varnare i husbilen. Vi har allt ifrån narkosvarnare, brandvarnare och gasolvarnare. Jag har varit inne på de här varnarna, larmerna förut, men jag kan lägga ut dem i den här videon med. Jag vet inte så mycket statistik angående den här narkosvarnaren. Det var mycket prat förut angående vägpirater och så vidare. Har ingen aning om det är en skröna eller inte. Men en narkosvarnare finns att kunna installera, som ni ser på den här bilden. Den är väldigt enkelt att installera. Nästa del i säkerhet är en vanlig brandvarnare. Väldigt enkel sak som väcker en ifall vi får rökutveckling i bilen. Och den tredje varnaren är då gasolvarnare. Skulle utrymmet börja fyllas med gasol när vi ligger och sover så varnar den här i tid innan hela utrymmet fylls med gasol och vi inte får syre och kvävs. Så att de här 3 är bara en liten heads-up mot det som finns då, där ute. Ett annat tips som jag har sagt förut, att vi har ju pulversläckare med oss i husbilen, eller jag har det i alla fall. Det är en väldigt bra användning när vi skulle eventuellt, det här är bara ett tips, om vi skulle bli anfallna på något vis, ta pulversläckaren då och använd det som, vad ska man kalla, inte ett vapen, men att kunna värja er ifrån förövaren. Att bara dra bort sprinten, bara töm hela flaskan i huvudet på en. Det är ju en annan anledning att ha med sig en pulversläckare, och du har en anledning till att kunna försvara dig i lägen med den också, och inte bara när det brinner. Så det är bara ett litet tips som jag kände jag skulle vilja dela med mig av. Ja, en liten sammanfattning då, det jag har nämnt. Nummer 1, hund. Det är en väldigt bra vän att ha med sig i alla lägen. 112-appen, SOS-appen, ladda ner den, registrera ditt telefonnummer. Den är redo att bara trycka på och du kommer i kontakt med assistans direkt då. Verisure Arlo Pro 3-kameran med livestream-app och så vidare har jag tagit upp. Ni kan själv göra er research på deras hemsida. Ni kan ringa till dem, kolla läget, vad det finns för lösningar. Vi kan ha egen kamera, det som jag visade, som vi kan då koppla till våra router.
där vi kan lagra på moln, videofilmer och så vidare. Och det här med kamera i husbil, där behövs då en router i husbilen. Jag har en lösning som går att installera, som är visade i den här filmen. Och LED-lampor, 3 stycken på varsin sida på husbilen som riktas neråt, är nog det bästa tipset jag skulle kunna komma med direkt så här, att lysa upp allting. Dekaler, videofilmning var ett annat tips. Sen kommer jag med en annan säkerhet, narkoslarm, gasolvarnare och brandvarnare då. Och sen gör ni som ni vill med pulversläckare. Pulversläckaren är alltid bra att ha med sig. Vid brand så släcker man direkt, och vid en eventuellt anfall av en förövare så går det att försvara sig med en pulversläckare. Ryck sprinten, töm hela släcken, och jag lovar han stannar på plats där. Ja, det här var mina tips, och återigen, det är mina tips som jag har gjort en video om då. Det finns säkert 1000 andra olika saker som inte jag tänkt på. Ni får jättegärna lägga in det på kommentarer och så vidare, så att vi kan dela erfarenheter i våran kanal då, där vi kan titta på olika tips och förslag och så vidare, vad som används där ute. Glöm inte att kommentera, prenumerera jättegärna på vår kanal. Det kommer fler videos. Ta hand om er där ute. Till nästa gång, hej på er!